Hej allihopa. Hej. Jag skulle vilja önska er varmt välkomna till det här seminariet som arrangeras av Mobile Heights i samarbete med Region Skåne. Jätteroligt att se så himla många har tagit sig hit redan idag på söndagen. Jag heter Molly Löfqvist och jobbar som kommunikationschef på Mobile Heights. Och jag skulle även vilja presentera min kollega Stefan Berggren som jobbar som projektledare på Mobile Heights. Jag vet att många av er här i publiken redan känner till Mobile Heights väldigt väl. Men för er som inte gör det så tänkte jag köra en mycket kort presentation. Vi bildades 2009 och grundades då av Sony Mobile Ericsson, Telia Company, Lund University, Malmö högskola och Region Skåne. Och vad är vi då för någonting? Jo, vi är en medlemsfinansierad klusterorganisation som jobbar i södra Sverige och Köpenhamnsområdet. Men vad är det vi gör för någonting? Ja, som min vd Ola Svedin skulle ha sagt så är det helt enkelt så att vi får människor att träffas. För det är ju mötet mellan människor som det händer. Lite elegantare uttryck så kan vi säga att vi kopplar ihop aktörer inom näringsliv, offentlig sektor och akademi för att skapa tillväxt inom det som vi kallar uppkopplad teknik. Tidigare kanske mobilteknik. Vi fokuserar som sagt var på uppkopplad teknik. Men även på digitalisering och molnteknik. Vi är en medlemsfinansierad organisation och vi har idag 65 medlemmar. Några av er kanske använder lite sociala medier och ni får hemskt gärna twittra härifrån. Och har ni lust så använd hashtag mobilhälsa. Och därmed ber jag än en gång att få önska er riktigt, riktigt varmt välkomna till detta seminarium och lämnar då med mycket varm hand över till vår eminente moderator Jonas Klevhag från The Network Agency. Tack så mycket, Bonnie. Tack snälla du. Ja, jag heter alltså Jonas Klevhag. Jag ska försöka moderera det här samtalet på temat hur kan en nationell nod för uppkopplad hälsa stärka folkhälsan och skapa nya företag. Det är ett ärofullt uppdrag och till min hjälp har jag en mycket diger panel på första raden här. Jag har samlat alla fåren här under mycket stor vånda och mycket telefonsamtal. Senast av båten från fastlandet, Per Arne, och så hade vi dessutom Olof här som seglat in bara för att komma i tid. Vi ska alltså prata uppkopplad hälsa. Det är väldigt kul att se så många här. Ni ser ganska pigga och glada ut också. Känner ni er pigga och glada? Känner ni er friska, någorlunda friska? Det är också bra. Hur många har mobiltelefon? Om man känner sig, det ser rätt bra ut. Om man känner sig någorlunda frisk, man kan vara lite hostig, man kan vara lite krasslig, lite halt och lytt också. Och man har en bra mobiltelefon, då har man kommit till helt rätt ställe. För vi ska nämligen prata precis om hur ni och de som jobbar med de här prylarna kan bli hjältar för världen i den närmaste framtiden. Så stort och så viktigt är detta. Vi kommer att göra det lite grann med anledning av ett beslut som fattats nyligen i Region Skåne. Ett beslut om just att bygga eller att satsa pengar och åstadkomma den här noden om uppkopplad hälsa. En nationell nod. Den dramaturgiska bågen ser ut lite grann så här. Vi ska börja med att förstå vad är uppkopplad hälsa eller connected health om vi vill vara lite internationella. Och det finns alla anledningar att vara det. Vad är det? Vilken potential har det? Vad kommer det att spela för roll i framtiden? Så att vi förstår varför vi sitter här egentligen. Sen ska vi prata lite grann med, och ska få upp en fin panel här med sakkunniga från mobilområdet och vårdområdet. Då ska vi prata lite grann om vad behövs i Sverige idag för att accelerera den här utvecklingen. Eller kanske till och med ta ledartröjan. Vissa säger återta ledartröjan när det gäller mobilutveckling eller mobilhälsa i världen. Det ska vi prata om som steg två, akt två. Och i akt tre så får vi upp fyra politiker. Två från regionen och två från riksdagen och näringsutskottet. Och då ska vi försöka ta reda på vad är det som händer i Skåne och hur kan det servas och stöttas, katalyseras av den nationella nivån. Låter det som en begriplig historia? Bra, för det kan bli lite action på slutet nämligen. Varmt välkomna. Jag börjar med att
introducera en mycket kär vän och kollega från Innovation Skåne, Marianne Larsson, som ska berätta för er om detta spännande om Connected Health. Marianne är innovationschef på Innovation Skåne och hon leder också projektet med det långa namnet Nordic Connected Health Star Track. Och det ska du få berätta om. Och lite till. Och lite till. Golvet är ditt. Varsågod. Tack så hemskt mycket. En varm applåd. Tack. Jag heter alltså Marianne Larsson och nu hoppar vi över det. Det här, jag ska börja med att berätta om min bild av det här med uppkopplad hälsa. Så här ser det ut idag. Om jag får en hjärtinfarkt, hejsan, hejsan, och många känner det trevligt. Om jag får en hjärtinfarkt och har turen att överleva så blir jag övervakad av sjukvården i kanske 3 år. Jag blir kallad på besök en gång i halvåret eller en gång var tredje månad eller någonting sånt. Och just då vid det tillfället, en halvtimme, så tar doktorn EKG och allmänna hälsotillståndet och kollar syresättning av blodet och sådär. Och kollar hur jag har det just då vid det tillfället, den 31 mars klockan 13.15. Så är det i allmänhet idag. Men på vissa ställen, vissa kardiologiska kliniker, så har man LifePod. Ett bolag som heter Cross Technologies som har utvecklat en LifePod. Nu händer det ingenting här. Så, förlåt. Den är lite jinxig som du sa, Jonas. Mm. Så här. Här är kliniken med patienten, individen, hela tiden. Här har vi en man som sover med en sån här som mäter hans puls hela tiden. Här har vi en kvinna som matar in data i sin app lite då när hon tycker att hon behöver det. Här har vi någon som använder Koala Life som är ett Stockholms startup som har väldigt fint designad utrustning som man mäter sig själv när man vill. Det här är, kliniken är med dig hela tiden. Och kliniken har den där vyn. Den är intressant. Här finns alltså en intelligens i det här systemet. En algoritm som sorterar tusentals patienter och låter kliniken veta vilka är det vi behöver ta hand om just nu. Med rött, gult och grönt ljus baserat på alla patientens vitala data. Så dit var det, va? Och de här kännarna, de utvecklas med stor hastighet, alltså sådana här sensorer. Alltså än så länge kan vi inte mäta billigt och enkelt blodsocker. Det får vi fortfarande göra med nålar och så. Men det är bara en tidsfråga. Det händer fantastiskt mycket, till exempel på Acreo i Linköping, där de har utvecklat sensorer som bygger på organisk elektronik. Så här kommer det se ut inom ganska kort. Vi har billiga sensorer som vi köper som om det var plåster som skickar signaler till molnet eller via några andra apparater. Billigt, enkelt, mycket. Redan idag, det här är MySkin, ett danskt bolag. Som, det här finns massor med sådana för oss som är lite oroliga för att få malignt melanom. Och som har massor med prickar på ryggen till exempel. Det kan vara lite svårt att ta foto själv på ryggen, men då kan man be någon annan göra det. Och den här appen är då intelligent nog att se förändringar. Om jag tar och påminner mig om att nu är det dags att ta ett foto igen. Hjälper oss lite grann. Eller den här. Tummy Lab. För folk som har bubblig mage. Eller IBS. Irritable Bowel Syndrome. Ett sjukdomstillstånd som är ett stort svart hål för vetenskapen när man har ont i magen och det inte är ulcerös kolit och det är inte blindtarm och det är inte en massa andra saker, då hamnar man i kategorin IBS. Finns ingen kur för det. Man får rådet när man kommer till doktorn och har fått diagnosen IBS, så får man rådet att gå hem och skriv dagbok i 2 månader. Skriv allt du äter, allt vad det innehåller, vilka aktiviteter du gör, hur du går på toaletten, när du går på toaletten, hur du sover, alltihopa. Så kom tillbaka om 2 månader så ska vi leta mönster. Så saker ska vi identifiera, vad saker det är som du kanske ska ta bort. Det här förändras över tiden också, är helt individuellt, betraktas det som. Ökar kraftigt. Mellan 5-40% av befolkningen, beroende lite på vilka studier och vilka länder, har detta. Det här bolaget Tummy Lab förenklade så tillvida att man knappar in i telefonen istället hur man mår och om man har ätit. Så det kan kännas som en inte så stor hjälp. Men det man får tillbaka är kurvor och förslag och upptäckter. Vi har upptäckt att var gång du äter banan så 3 timmar senare får du ont i magen. Prova att ta bort det. Alltså se mönster lite enklare. En otrolig hjälp för de som går och har väldigt ont i magen hela tiden. Detta gänget som gjorde den appen, de
gjorde den därför att en av killarna fick IBS i samband med att de tog fram en annan app som heter Forza Football. Är det någon här som använder den? Det var inte så många, nej. Men i andra kategorier av samhället så är det många som använder den. 4 miljoner ungefär som använder den appen dagligen. Som tycker den är jättebra. Föreställ er att 4 miljoner människor med IBS skulle använda den här appen. Och mata in sina data och bjuda på det hela tiden. Tänk vad man skulle kunna få reda på då. Vad vetenskapen skulle kunna se i mönster. Vad vetenskapen skulle kunna lära sig om den här sjukdomen. Eller om kanske 48 olika sjukdomar inom ramen för detta. Vilka nya metoder skulle kunna utvecklas. Vilka nya råd skulle kunna ges. I en app till exempel. Det här är Big Data Analytics. Eller som kan användas för artificiell intelligens. IBM:s Watson har kanske många hört talas om. Den lanserades för världen som Jeopardy med tävlare för att vi skulle förstå vad det var för någonting. Och IBM:s Watson tävlade, lärde sig spelet Jeopardy och vann och vann och vann och vann efter ett tag. Det tog ett tag för den att lära sig. Men vad den gjorde var att den analyserade all tillgänglig data på internet för att kunna svara på en fråga eller ställa frågan till ett svar. All tillgänglig data, sekundsnabbt och ett svar. Det är big data, analytics och artificiell intelligens. Den förstärker våra förmågor som enskilda hjärnor med så ofantligt mycket snabbare och bättre svar. Tänk nu igen här, TummyLab, och att vi ger in våra data. Alla data som är vitala för vår hälsa. Föreställ er jordens befolkning donera sina data till en sån här maskin och den hjärnan. Då kan vi få en källa kunskap som mänskligheten aldrig tidigare har haft tillgång till. Och det i sin tur kommer ge oss nya verktyg, bättre behandlingar, tidigare diagnoser. Det kommer ge läkare bättre verktyg att ställa diagnos och behandla. Det fina med detta är att det följer den här mobila utvecklingen och sensorutvecklingen och så vidare. Alltså, i utvecklingsländer har man ju länge använt mobilteknologi. Och i stora populationer och stora produktionsserier det blir billigt. Här har de ju sprungit före alla. De är inte beroende av de system som vi har. Det är därför mobila betalningar kom från Afrika, inte från bankvärlden i Sverige. Nu har vi ju accepterat det och vi är rätt glada för det. Hur många har Swish? Rätt många, ja. Det hade de där tidigt kan jag säga. Så här ser det ut. Det blir billigt och tillgängligt för hela världen. Det är den stora skillnaden mot väldigt många andra teknikgenombrott. Och då blir det samma för alla. Vi kommer ha appar för ett par dollar om året. Utrustning som är billig och kommer må bättre. Och läkare kommer ha tillgång till verktyg som är ofantligt mycket bättre. Det här har en potential på 2020 som bedöms. Olika bedömare säger olika saker. Ingen vet naturligtvis. Men ungefär 350 miljarder dollar om året i värde på den typen av lösningar. Det säger jag kanske inte så mycket, men 1% av det motsvarar lågt räknat ungefär 10 000 jobb. Finns det ett antal platser i världen som är intresserade av det här? Global efterfrågan, det finns teknologi och kompetenser som konvergerar nu. Och var är man då beredd att svara på det här behovet? Ja, det är man i Norden och ett antal andra ställen i världen. Silicon Valley är alltid snabba på nya bollar. De har tempot, de har kritisk massa, de har riskkapital, de har många företräden. San Diego är starka, de har mobilteknologi, det har man även i Silicon Valley. Mobilteknologi och kunskap om genomet som är stark i San Diego. Boston, medtech-kluster. UK är jätteduktiga på att upphandla innovation för den nationella hälsovården. De är inte så duktiga på att implementera det, men de är långt framme vad det gäller innovationsupphandling. Sydkorea är väldigt starka på Internet of Things. Indien, duktiga utvecklare på billiga. Silva ledande har en enormt stor hemmamarknad. Det har för övrigt alla de här regionerna utom Norden möjligen. Stora hemmamarknader vilket får igång maskineriet när man väl börjar utveckla och sälja saker. Afrika som då hoppar över en massa för västvärlden befintliga strukturer och som också har stora behov och en ung befolkning.
Det är världen. Vad har vi då i Norden? Oj. Förlåt. I Norden. Utifrån sett. I USA betraktar man Norden och Sverige framförallt som ledande när det gäller hälso- och sjukvård. Man pratar i termer av health outcome. Så är vi väldigt kända och duktiga. Karolinska är ett starkt varumärke. I Finland är man ganska långt framme vad det gäller digitalisering. Man har till exempel ett företag som heter Medanets. Som där sjuksköterskorna med mobilen skannar en streckkod på patienten. Får upp all data, knappar in ny data i telefonen. Har reducerat antalet fel med 80%. Där bygger man i Olo till exempel ett nytt universitetssjukhus. Det första man upphandlade var en helt öppen IT-arkitektur. Det är det första man upphandlar för att kunna hantera alla möjligheter i framtiden. I Danmark har man telehälsa sedan länge. Man har ett labb i Odense som heter Colab där man har byggt upp en fejkad klinik där man kan få tillgång till personal och så för test och utveckling av nya lösningar. I Danmark har man också världsledarskap vad det gäller hörapparater. Man har världsledande industri på diabetessidan. I Sverige, Stockholm, Karolinska naturligtvis, nya Karolinska där Philips och andra är med och bygger nya innovativa lösningar. Man har en internationellt känd tech-hub, IT-teknologi, med mycket uppstartsbolag. I Norrland skriker man efter distanslösningar. I Göteborg bygger man ett nytt sjukhus i Angered. Angered har 100 språk, mängder med kulturer. Då börjar man titta på vad kommer de människorna behöva. Hur ser det ut när de söker vård? Vad har de för sjukdomar och så vidare? Man utvecklar helt nytt sätt att se på saker innan man bygger sjukhuset. I Östergötland har man hälsans nya verktyg. Här sitter Mona om ni vill veta mer om dem. Så har de till exempel en testbädd för äldre. IT-lösningar i äldres boende hem. Fantastisk testbädd i Östergötland. I Skåne. Jag har säkert glömt någon nu som jag hade tänkt säga. Men i Skåne har vi då bland annat livsmedelsforskning och teknologi och bolag. Oatly och Proviva, Probi och sådana. Probiotics. Vi har världsledande diabetesforskning tillsammans med Uppsala. Världsledande Parkinsonforskning. Men framförallt skulle jag vilja säga, och helt i paritet med Sydkorea. Alla internationella som kommer till Skåne säger samma sak som jobbar med Internet of Things och mobilutveckling. Här har vi världsledarskap i Skåne. Vi kan allt från kisel, långt nere i telefonen eller i bandet eller vad nu är. Radioteknologi hela vägen upp till användargränssnitt, gamification. Via sensorer, via artificiell intelligens, big data computing. Allt det är samlat på en väldigt liten plats. Och det är fullständigt världsledande. Det är därför IBM och Apple, alla sådana, kommer till Lund nu och investerar. Koala Life, som jag visade från början, som hade en liten sån, någon som mäter sig själv med en designer sak. Man har lagt, det är Stockholmsbolag, har lagt all sin produktion och utveckling i Lund. Så ser det ut i Skåne. Då har vi sedan 2014 ungefär börjat bygga ett samarbete för att få ihop allt det här. Det här är nämligen det. Men visar det på andra platser i världen som vill göra någonting på det globala uppkopplade hälsoområdet. Så samlar vi oss så gott vi kan. Det är Oslo Medtech, Business Oslo, Startup Sona, Vertical i Finland. Qubis Accelerates Delta i Danmark. Sahlgrenska Science Park, Stockholm Science City, H2, Smile, Mobile Heights, Region Skåne. Och arbetet leds av Innovation Skåne. Och vi samarbetar också med Nordic Innovation House i Silicon Valley. Med San Diego, där vi faktiskt lanserade det här på Wireless Life Science Alliance redan för ett år sedan. Boston, Minnesota, England, Indien. Läkare utan gränser faktiskt, MSF. Längst ner har vi precis inlett samarbete med. De har enorma behov ute i fält. Med lösningar som kommer att vara användbara även i vår lilla del av världen. Är jag klar nu? Ja, det trodde jag inte. Här är startups i alla fall i den här communityn. Min doktor står där nere, Charlotta, som mindoktor.se ser där. Det här är massor med startups. Vi har 50 plus redan i den här nordiska communityn. Vilket gör att vi kan tävla med regioner som Silicon Valley. Där de också är ungefär 50 på varje boll. Nu har vi kritisk massa också.
och kan ta ledarskap i det här. Här är ett communitymöte. Philips, Telia Healthcare, Niklas Sundler sitter där. Här pratar man med entreprenörer, med doktorer, alla möjliga. Så här jobbar vi. Vi har sådana möten i Lund, Göteborg, Stockholm, Oslo, Danmark. Så. Regelbundet, en gång i månaden ungefär. Så nästa steg är då, det här gör vi. Vi har alla bitarna på plats. Nästa steg är faktiskt att erbjuda fler starkare utvecklingsplattformar byggda på våra styrkor, testbäddar av olika slag, samarbeten. Stöd till startups att internationalisera. Stöd till startups att faktiskt sälja på hemmamarknaden. Man måste ha en hemmamarknad. Här jobbar vi jättemycket med den offentliga sektorn och försöker öppna upp. Detta kommer vi göra med regionala, nationella och internationella satsningar. Tack för mig. Tack Marianne. Tack. Så det verkar som att det finns gigantiska behov och en gigantisk möjlighet. Mm. Och vi har dessutom superförmågor med adress Skåne eller Sverige, Norden, som du påpekar här. Mm. Vad ser du då som... Det låter dessutom som att vi är ganska trygga händer här i rummet. Många sitter här och kan hjälpa till om det skulle hända något. Mm. Vad ser du som nästa steg, viktiga nästa steg för att ta den här möjligheten? Är det att börja göra saker? Jag tror man måste välja områden och då handlar det inte om att välja liksom IoT eller något sånt teknikorienterat, utan ta patienter, ta äldre till exempel och säga att vi ska minska antalet kroniska besök på akuten. Halvera dem eller nolla dem. Varför ska man på akuten om man har en kronisk sjukdom? Man kan kanske hantera det och förebygga på helt andra sätt. Sätt sådana mål, börja jobba mot det i liten skala och sen kan det spridas. Konkreta projekt. Hjälpas åt. Och då lösa tillsammans med. Alltså vi i Skåne kan ju samarbeta med VGR och Oslo och alla möjliga sådana steg. Det låter som en fantastisk startpunkt för nästa panel, nästa punkt på programmet. Tack så hemskt mycket. Tack. Marianne. En applåd. Och jag vill bjuda upp min första panel på tre personer. Vi har Bengt Arne Molin, vi har Sara Meunier och vi har Olof Sandén. Och jag ska strax ge er titlar också. Jag måste bara vända blad. Hittar ni varsin mick där? Utmärkt. Och vatten om det behövs. Och sådär. Ja. Ska vi slänga fram den där också? Så titta. Börjar vi ovanifrån. Olof Sandén är vice vd för RISE, alltså nätverksorganisationen för svenska forskningsinstitut. Vi har Bengt Arne Molin som... nej, Sara Meunier. Ni har ställt er i fel ordning, men det gör ingenting. Chefsarkitekten på... Tack! chefsarkitekten för Inera, som alltså är landstingens samarbetsorganisation eller företag som samordnar digitaliseringsfrågor. Precis, jag representerar både Inera och SKL, Sveriges kommuner och landsting. Just det. De frågorna. Det kan vi kanske förtydliga lite senare. Bengt Arne Molin, sist men inte minst, vd eller ordförande för mobila forskningsinstitutet MAPSI, som snart byter namn förhoppningsvis. Men jag skulle faktiskt vilja börja, och du är ju tidigare också vd för Sony Mobile i Sverige. Så jag förväntar mig inte att du ska kunna ge några konkreta Sony-hemligheter och strategier framåt, men jag skulle ändå vilja i anslutning till Marians presentation här höra en generell betraktelse från mobilindustrin. Är det här? Hur tänker man? Hur tänker ni? Eller hur tänker mobilindustrin inför det här? Ja, jag tror Marianne. Först tack mycket Marianne, det var ett kanonbra föredrag du gjorde. Det fångar vad mycket av de stora frågeställningarna är, nämligen hur får vi entreprenörskapet, teknologierna finns och teknologiutvecklingen fortsätter. Och en av utmaningarna är hur får man fart på entreprenörskapet? Och eftersom du frågade om Sony så jobbar jag fortfarande kvar delvis mot Sony med innovationsstrategier. Och just utmaningen, hur kan man ta idéer, tekniska lösningar hela vägen ut till marknaden? Och vilka, ska vi säga, applikationsområden är det som är centrala. Och helt klart så det här seminariet adresserar ju ett av de absolut mest centrala områdena. Mm. Så det intressanta, eller vad vi står inför nu menar jag, är att det finns teknologier som kan appliceras på ett så viktigt område. Och vi måste se till att de mekanismerna finns och att de skapas. Vilket då är vad Region Skåne är i kraft att göra nu. Mm. Och, så det vill jag säga. Mm. Innovation, komma ut med innovation till marknaden och
ska vi säga, ta de tekniklösningarna och applicera dem på det viktiga området uppkopplad hälsa. Man ser det som ett strategiskt område även i mobilindustrin. Absolut. Sara, du, vi pratade lite grann inför det här och jag förstår att det verkar vara en rörande överensstämmighet i att det här är ett viktigt område och alla instanser i kedjorna är överens om att det här är viktigt. Varför går utvecklingen så långsamt? Varför går det inte fortare? Precis. Jag tror att det här, man måste ha tålamod när man gör den här typen av satsningar. Och landstingen har satsat nu under ett antal år på gemensamma infrastrukturstandarder och möjligheter att kunna möjliggöra. Jag tror i och för sig att vi står inför nu lite grann en explosion. Vi är redo, det går redan som du säger. Landstingen har idag nu gemensamt ett informationsnav där vi har kopplat ihop alla huvudjournalsystem i alla landsting och 5000 verksamheter uppkopplade och anslutningstakten för att koppla upp har ökat enormt den sista tiden där vi kan producera upp information. Det här möjliggör då också för industrin att kunna ta tillvara på den informationen, koppla på sig på det här navet och då jobba med innovativa lösningar för både verksamhet eller patient. Mm. Så det här finns och det finns i produktionen. Vi har ett antal projekt som är igång både för där vi rör oss inom hälso- och sjukvårdens lagrum att kunna kommunicera med patient men även att kunna flytta den här informationen till civilrättsliga lagrummet och där patienten sen kan komplettera med egen information till exempel. Så det finns. Så du säger att man måste samordna systemen på sjukvårdssidan för att få dem att prata ihop så att man sedan kan koppla på och dra nytta av de här demokratiserande möjligheterna. Exakt. Alltså en förutsättning för att kunna göra är ju att vi producerar informationen. Om vi inte har någon information i navet så kan vi inte heller ta tillvara på den sen och göra lösningar. Så det är ett arbete att koppla upp systemen. Okej. Olof, du är vice vd för RISE, forskningsinstituten i Sverige. På vilket sätt kan ett forskningsinstitut som till MAPSI eller som det nu byter namn till Six South, vad för skillnad kan ett sådant institut göra för utvecklingen av uppkopplad hälsa i Sverige? Ja, det enkla svaret är nog mycket. Jag hoppas att vi kan göra mycket. Bara ett exempel som flög förbi här, det här påklistrade sensorn är från RISE, från Akeo-institutet. Och jag tror vi kan vara med från utveckling av specifika komponenter eller specifika sensorer till utveckling av system. Och just på systemsidan tror jag att det finns en jättemöjlighet här att hitta en lösning. För det vi ser idag är att det utvecklas, som vi såg, en otroligt massa olika appar och olika lösningar. Men alla har en kommunikation med brukare i hemmet, med en kommun specifikt eller med ett landsting. Men det finns ingen gemensam plattform som alla kan arbeta kring. Så risken är att vi får en otrolig mängd speciallösningar som vi utvecklar för en litet landsting. Och sen när vi ska försöka skala den här eller försöka bygga ut den till att bli en svensk lösning. Eller kanske till att bli en internationell lösning. För det är ju risken då av alla de andra stora som vi såg på listan som mycket större hemmamarknad än oss. Om inte vi kommer in på deras marknader så hinner de förbi oss. Så det gäller att försöka bygga ett system i Sverige som kan vara en nod egentligen för de svenska utvecklande företagen och de svenska startupen. Och få tillräckligt stor marknad och få en snabbhet där och få ut sina grejer. Och där, just det att sätta ihop det som en oberoende part, där tror jag institutet kan spela en otrolig roll. Och det är någonting som vi har börjat diskutera med då. Och då med vår ny uppstart egentligen i Skåne med ett specifikt institut riktat på det här området då, tror vi kan spela en otroligt spännande roll framgent. Vad spännande. Om jag förstår det rätt så är det också det första RISE-institutet i Skåne. Just det, vi har funnits i Skåne men aldrig med ett eget fokuserat institut. Det har funnits avdelningar då till andra delar av RISE då i Skåne. SP bland annat har funnits där, det har funnits delar av Swedish ICT där då. Men nu så sätter vi ner pålarna på två ställen. En på specifikt då på ICT-sidan mot hälsa och ett annan övning på ProNano kring uppskalning av nanoverksamhet som vi också gör ihop med Lunds universitet och regionen. Så inte bara för jag står här just nu, men så är det faktiskt ett fokus på att stärka den svenska forskningsinstitutens presens i Skåne. För där har vi aldrig egentligen funnits med ett riktigt starkt institut, utan det har varit små avdelningar egentligen av andra delar. Så det blir en spännande höst egentligen, spännande 2016-2017 att få igång den här verksamheten. Kul. Tillbaka till dig, Bengt, som ju då är den tilltänkte ordföranden även i det namnbytta institutet Six South, om jag förstår det rätt. Nuvarande ordförande i MAPSI.
Alltså, jag kan ju svara på det senare. Det förra är inte min sak att bedöma, men svarar jag. Jag är ordförande i MAPSI. Nej, jag tycker det är väldigt, väldigt positivt. För att vad vi gjorde var att vi startade igång en verksamhet för 3 år sedan med ambitionen att bilda ett riktigt institut, om jag får lov att säga det så. Och just RISE är den naturliga hemvisten med de professionella strukturerna. Och återigen lite grann för att anknyta till Marians föredrag. Jag tror att det handlar om olika saker. Det handlar om dels mötesplatsen som sådan som institutet utgör redan idag. Det handlar om nätverket, det lokala nätverket, att hitta avnämarna. Men det handlar också om att bygga de nationella och internationella strukturerna. Dels för att samla kunskap, dels för att hitta avnämare. Alltså om man ska få små företag och för övrigt stora företag att få nya marknader så måste man tänka globalt. Det finns ingenting annat. Och där är just till exempel RISE utomordentligt viktigt för att möjliggöra de strukturerna. När vi pratar om en nod för uppkopplad hälsa, en nationell nod, vad tänker du när du hör det begreppet, när du beskriver, när vi använder det begreppet? Ja, nej, jag ser ett par olika saker. Jag tror att om jag börjar med institutet, eftersom då det ligger mig varmt och hjärtat, så är det just mötesplatsen mellan akademisk forskning, mellan tillämpad forskning, mellan olika företag, mellan offentlig sektor. Och med huvudsyftet att nyttiggörandet av forskningen är A och O. Men det är fortfarande den tekniska lösningen och ska vi säga, som vi pratar om. Sen behöver man också ha möjligheten att nå ut och prova i verkliga system. Så att en annan del i Norden är just vad vi pratar om, en testbädd. Att kunna göra faktiska exempel. Och jag har ett favorit exempel. Jag tog med mig några här. De här små taggarna kommer från ett projekt som vi kör med akuten i Lund. Under 1 år vi håller på att utvärdera. Och de mätvärden vi har idag, uppföljningen, alltså det skapar kanske 10-15 nya sjuksköterskestjänster eller kapaciteten hos 10-15 nya. Så mycket tid frigör vi när vi kan få ut dem här på ett vettigt sätt och spåra var utrustning finns, hur utrustning används. Och tekniskt sett är det en liten sak. Effekten är fantastisk. Och det är den andra biten i en ord, just att det finns, att vi kan få lov att göra det här tack vare då Region Skåne och den struktur som finns, att prova det. Och sen den tredje är att det finns ett innovationsekosystem. Och det var väl lite grann det ni var inne på tidigare också. Att öppna lösningar och att det finns support och stöd hela vägen för hur kan företag få chansen att byggas upp. Hur kan man incitamentstrukturer, innovationshjälp, riskkapital etc. Så att lite som Marianne var inne på slutet också, där det handlade om teknisk excellens, där det handlade om entreprenöriellt driv och även globala marknadsbehov eller... Absolut. Och allt det här är behovsdrivet, så enkelt är det. Alltså, det gäller att hitta behov, tillgodose dem och sen ha, ska vi säga, stödstrukturer för att möjliggöra detta. Jag vill tillbaka till dig, Sara, för du representerar landstingen här. Kan vi säga, och kommunerna för den delen. Vad är landstingens och kommunerna, framförallt landstingen då, om vi nu refererar till beslutet som Region Skåne, eller initiativet som Region Skåne har tagit. Mm. Vad är regionernas och landstingens roll i de nationella strategierna? Precis. Vi ser att det är väldigt viktigt med den typen av regionala satsningar som görs, och det är det vi försöker också stödja från både SKL och Inera, och försöka koordinera och samordna det så att det hänger ihop över landet också. Kan, bland annat nu då, som där som vi pratar om, som både Olof och du pratade om, här med sensorteknik eller mätningar hemma. Där är det ju, det här ser vi är ett nytt område där vi måste hjälpas åt också, så vi får standardisering av dem, den informationen också, och utbytbarhet, inte inlåsningar i olika system. Och där har SKL bland annat nu också gått med i Personal Connected Health Alliance, som är en organisation som verkar för den typen av guidelines på det här området, standardisering. Men här stödjer vi regioner, landsting och kommuners lokala och regionala initiativ. Och det är viktigt. Det här är verksamhetsnära frågor som vi ser. Så det är viktigt att det sker. Det är viktigt att det sker nära verksamheten. Nära verksamheten, ja. Så istället för, men innebär det att, är det ett exempel då i Skåne där man har tagit initiativet och där de nationella funktionerna kan stödja? Ja.
till skillnad från de nationella initiativen som regionerna bara får hänga med på. Ja, vi tror att det finns en stor kraft ute i landet i alla projekt och initiativ som tas. Och sen så kan vi bistå, koordinera, skapa förutsättningar, möjliggöra för det här att inträffa. Olof, har du någon? Jag tänkte fundera på det här med Norden. Och en grej som jag tror är otroligt viktig, det är, jag tror jag var inne på det tidigare också, att det är att Norden inte bara blir en grej i en lokalisering i Region Skåne eller i södra Sverige, till och med Sverige för den delen, att försöka hitta de här samarbetena runt om. Vi kommer aldrig bli starkare genom att bara kraftsamla i Sverige, utan vi måste nog hitta samarbeten, om det är med Silicon Valley eller med England eller med Korea eller vad det är, och försöka bygga de kontakterna också utifrån Norden, så Norden inte bara blir en kontakt mellan de här hemma utan också utåt, och även för andra att komma in här. Då tror jag det blir riktigt fart i grejerna, liksom tryck i det här utvecklingsarbetet. Vill du rent av säga att regionerna faktiskt inte är första hand regioner i Sverige utan regioner i världen? Ja, man ska nog säga att det är en port in till en region i världen. Alltså. Med hjälp av den här så kan man komma ut och få kontakt med de andra också och få ett input. Och vi kan också spela ut våra grejer härifrån så att det kan utvecklas. Men vi har också tillsett, som exempel Nano, där en del av de här företagen som kommer upp kanske väljer att gå annorstädes till andra norder för att inte vi kan erbjuda en lika attraktiv grogrund. Okay. Och det tror jag är den specifika norden här i Sverige då, som måste stå upp för det och vara så attraktiv att man stannar kvar och väljer att utveckla här. Som svar på frågan, vad krävs för att accelerera utvecklingen av uppkopplad hälsa, så tycker jag anar att det krävs regionala initiativ som de nationella organisationerna kan stötta, den nationella nivån kan stötta. Och det var väl egentligen vad vi ville komma fram till i den här lilla panelen, hoppas jag. Jag öppnar golvet för frågor på slutet, men skulle vilja tacka er om du inte har en sista kommentar. Jag bara tänkte att jag skulle skicka iväg till nästa panel. Gör det. Jag tror att det vore otroligt spännande också att man fick en morot lite grann för de här företagen, att vi såg mer av innovationsupphandlingar där man då specifikt tittade på att köpa vissa av de här lösningarna från små och medelstora företag, där man skulle kunna komma in och inte bara utveckla det, testa det på ett eller två ställen, utan också det fanns en marknad för att de kunde gå vidare med det här. Det vore spännande. En morot, fler morötter helt enkelt, och incitament att då tackar vi, en varm applåd till Olof Sandén, till Sara Meunier och till Bengt-Arne Molin. Ni får möjlighet att kanske svara på några frågor i slutet också här och ställa er upp. Men då skulle jag vilja hälsa välkommen upp min politikerpanel som består av inga mindre än Per-Arne Håkansson, ledamot i näringsutskottet med ansvar för innovationsfrågor. Och även Peter Hellander från näringsutskottet, centerpartist och suppleant i näringsutskottet. Från regionala nivån så har vi ju Stefan Lamme, moderat regionråd med bakgrund inom vården. Du är läkare. Du får gärna sälja dig där bort till handmikrofonerna. Och sist men absolut inte minst, Mattias Olsson, kanslichef för Socialdemokraterna och regionstyrelsens ordförande i Region Skåne. Får ni plats där borta? Kommer du ut lite på kanten där, Peter, så ni kan tränga ihop er och få titta. Nej, men den var redan bytt. Det ska vara. Det var rätt. Titta. Titta. Någon har varit beslutsam. Ja, jag tycker det stämmer det. Ja, det kan jag korrekturläsning sen. Nu tänkte jag så här att jag har redan konstaterat att det här är egentligen ingen höger- och vänsterfråga. Även fast vi har både höger och vänster här. Utan det här är snarare en pingismatch mellan det regionala och det nationella. Och här spelades det ut en liten efterfrågan efter morötter. Jag vet inte vem som ska ta den bollen, men jag skulle vilja börja med att ställa frågan till dig, Mattias. Vad är det ni har hittat på i Skåne? Och hur svarar det mot de behov som vi pratat om här tidigare? Ja, under våren har vi ju faktiskt fattat beslut om en ny e-hälsostrategi för regionen. Det är ju ingenting som vi är ensamma om att fatta beslut om. Det finns väl ingen region eller ett landsting med självaktning som inte har en e-hälsostrategi just nu. Men vi har också fattat ett väldigt viktigt beslut om sista, för bara några veckor sedan faktiskt, som handlar om en satsning på dels att starta upp uppbyggnaden av en testbädd för uppkopplad hälsa, men också vi ställer oss bakom ombildandet av MAPSI till ett renodlat forskningsinstitut. Det gör vi i egenskap av att vi var medgrundare till MAPSI från början. Just det.
Så det var de två delarna i det här beslutet som vi pratade om tidigare. Och det tredje delen var att satsa pengar på en öppen innovationsplattform för precis, M-hälsa. Precis, det är också ett beslut som vi fattade en gång några veckorna, precis, bara för några veckor sedan också, att vi ska bygga upp en innovationsplattform. Ja. Rätt så snarlikt det som efterfrågades här tidigare. Stefan, du har ju en bakgrund operativt inom vården. Ja. Vad säger du om de här, om den här strategin och de här initiativen? Behövs det mer teknologi och mer mobila metoder inom vården? Ja, det är klart det gör. Alltså, det som ju är väsentligt att komma ihåg att en patient som har bra livskvalitet, som känner sig trygg, som är välinformerad om sin sjukdom, kommer att förbruka mycket mindre sjukvård än motsvarande som har blivit lite illa bemött, som inte tycker att riktigt förstår vad det hela rör sig om och inte har en egen kontroll över sin sjukdom. Och det här är ju precis vad vi kan göra genom en uppkopplad M-hälsa. Mm. Detta kommer att vara absolut nödvändigt. Och jag vill säga att vi måste gå fram i ett rasande högt tempo om vi ska klara detta. Vad händer om vi inte lyckas med detta? Ja, alltså, vi ser ju hur det är idag. Alltså, vi saknar vårdpersonal. Vi saknar vårdplatser. Kan vi lösa detta genom att vi kan få människor att må bättre så att de inte behöver använda resurserna? Alltså, det finns ju inget bättre sätt att spara pengar i sjukvården än att se till att människorna mår så bra så att de inte behöver den. Och det tror jag är nödvändigt. Så ska man ju inte blunda för att visst kommer det behövas ekonomisk satsning för att klara detta. Så det är ju inte bara vinst. Och den här McKinsey-rapporten som kom här förleden, den pekar ju precis på samma sak. Så vad, från regionala nivån, vad är det ni vill ska hända i näringsutskottet och på den nationella nivån för att komma vidare här nu? Vad är det ni skulle vilja efterfråga? Det finns ju en del saker som jag tror vi absolut måste ha en ensam bild av hur vi får saker ihop och hur vi kan kommunicera med varandra över landet. För det är klart att patienterna kommer ju bli mer lättrörliga än vad de har varit. Ja, men vi har EU-direktiv och vi har möjlighet att söka vård vad vi vill i landet och så vidare. Okej. Okay. Mattias, du vill ha en kommentar där också. Jag skulle ändå vilja, om vi håller i minnet det som jag sagt tidigare under det här seminariet, så tror jag det är väldigt uppenbart för de flesta vilken potential som finns i Skåne egentligen med det stora mobila kunnandet kopplat till alla de andra förutsättningarna som finns i regionen. Så vad vi handlar om här för Skånes del, det är ju inte en tävlan mot övriga delar om Skåne om att få vara den som är jobba med e-hälsofrågor, utan det är ju snarare ett erbjudande om att om visionen om att vi ska vara bäst i världen på e-hälsa 2025 ska uppnås, så tror jag att då måste man ta tillvara den kraft som finns i Skåne. Det är egentligen det som måste vara budskapet till statsmakten, att man blir medveten om den frågan. Så du vill på något vis, du vill helt enkelt säga att det är upplagt för smash från regeringens sida, riksdagens sida, så, och nu vill du helt enkelt fråga vilket racket tänker ni smasha den här bollen med? Precis. Ja, då passar vi på att ställa den frågan till Per-Arne Håkansson. Är du tenniskille? Nej. Ja, mer fotboll. Det är väl trevligt med tennis och det är trevligt med fotboll också. Det är öppet mål kan jag säga här, för känns det som. Därför att det har ju varit en lysande föredragning här om de möjligheter och de fantastiska de fantastiska möjligheterna som vi har i Sverige att jobba med de här frågorna. Och jag vill ju säga att vi är redan igång på riksdagsnivå och regeringsnivå att jobba med detta för att ytterligare stärka Sveriges konkurrenskraft och Sveriges innovationskraft. Vi är ju alla medvetna om den globala konkurrensen. Och det är klart att det gäller att hela tiden se till att ligga i framkant. Och syftet med den forsknings- och innovationsproposition som kommer här under hösten, det är ju just att vi ska kraftsamla för att fortsätta att vara bland de bästa i världen och ta vara på all den kraft som också finns regionalt. En hel del av det kan man säga är ju redan på gång genom de
insatser som staten nu har gjort och den proposition som regeringen nyligen la om staten och kapitalet och hur staten tillsammans med privata initiativ ska kunna vara med och utveckla de här frågorna ytterligare. För life science, som ju detta handlar om, är ju högprioriterat i svensk utveckling, får jag säga. Och vi vet att vi är bra, men vi ska självklart jobba för att bli ännu bättre och hålla oss på den nivån. Du säger forsknings- och innovationsproposition. Jag har hört lite fram och tillbaka på det. Ja. Att ett tag så var det en forsknings- och innovationsproposition, sen var det en forskningsproposition. Och säger du att det är att ochet är tillbaka i diskussionerna kring forsknings- och innovationspropositionen? Ja, absolut. Och vad betyder det? Alltså, ja, det betyder ju att vi ska vara mer medvetna om att vi behöver självklart en grundforskning och en stark forskning totalt, men att vi också ska bli mer affärsmässiga och se möjligheterna framåt. Hur kan vi göra för att utveckla Sverige på det viset? Sverige ska ju fortsätta vara ett starkt kunskapsland, och det är det som är vårt konkurrensmedel. Sen är det klart att det här bygger också på att vi gör ökade satsningar inom sjukvården och välfärden, och att vi är medvetna om att det är viktigt att vi har resurser där för att kunna, så att säga, svara upp mot de behov och de idéer som tas fram. Peter, du är också inblandad i arbetet med forsknings- och innovationspropositionen, så jag vill fråga dig också. Hur ser du att det här initiativet från Region Skåne, eller den här typen av regionala initiativ, passar in i forsknings- och innovationspropositionsarbetet? Ja, jag ser att det passar in fantastiskt bra. Okay. Alltså den här visionen som SKL och regeringen har tagit om att vi ska bli världsledande på e-hälsa 2025. Det är dags att sätta igång, och nu måste man fylla den visionen med ett antal aktiva åtgärder. Och då kan Region Skånes initiativ vara bra. Sen tycker jag att man kan måste... Kan vara bra, säger du? Ja, det kan vara bra. Kan vara bra, men det vet inte än. Om man, som alla säger, involverar hela Sverige och kanske hela Norden och också tänker globalt. Jag var i april i Silicon Valley och i the Bay Area runt San Francisco, och man blir ju så otroligt avundsjuk på vilket riskkapital och vilken dynamik som finns i det området. Och jag tror att Region Skåne kan leda en sån dynamik, men man måste göra det tillsammans med hela Sverige så att vi får ett sammanhållet system. Det som inte har tagits upp här tycker jag är att vi måste göra det här. Jag är också regionalpolitisk talesperson för vårt parti, och jag säger att vi har en åldrande befolkning i stora delar av landet. Vi har en urbanisering, vi har en teknikutveckling och medicinutveckling som driver upp kostnaderna. Och framförallt vi som sitter här vill ha mer och mer och mer. Och om inte vi klarar av det här, då kommer inte vi fixa kostnaderna för sjukvården. Så det här är lösningen på hur vi ska klara av sjukvården och bibehålla den höga nivå som Per-Arne har nämnt här. Men jag tror att vi är överens om att det måste hända, och vi vet också vilken riktning. Men frågan är hur snabbt det måste hända, och då blir jag lite nyfiken på tidsperspektiven för näringsutskott och nationella nivån. Hamnar det här i höstbudgeten eller hamnar det i längre perspektiv framåt? Hur kommer vi att se effekter av den här viljan framåt redan i höst? Ja, det kommer ju att ske på olika sätt. För det är klart att höstbudgeten är ju en sak, och det är ju viktigt att den tar fasta på välfärden och sjukvården, och att det liksom ges utrymme och resurser för att vi ska kunna utveckla den. Sen bygger ju forsknings- och innovationspropositionen på ett 10-årigt perspektiv, där det dock finns stationer på vägen där man stämmer av och följer upp hur har det gått och vad kan vi göra för att, så att säga, spetsa till oss ytterligare. Och man kan väl säga att en av de första initiativen som som regeringen tog som ny, det var ju att inrätta det som kallas för innovationsråd, där ju statsministern själv sitter som ordförande. Och det om något är ju ett bevis på att det här är frågor som är högprioriterade, och där det gäller att vi jobbar tillsammans i Sverige, precis som Peter nämner här. För det är ju den här kraftsamlingen som vi kanske ibland har efterfrågat och som vi nu söker nå fram till genom att stärka det här arbetet. Mattias och Stefan, är ni nöjda med de svaren ni får här? Vad behöver ni ytterligare? Jag tror att det som är viktigt att säga här är att det finns just nu ett fönster när det gäller satsningar på uppkopplad hälsa.
Det är ju inte bara i Sverige vi pratar om uppkopplad hälsa och e-hälsa, utan det gör man över hela världen. Över hela världen så ser man ett problem att sjukvården måste göras mer tillgänglig, kvaliteten måste öka. Det handlar om att jobba med produktiviteten, och då handlar uppkopplad hälsa just om att öka produktiviteten och förbättra kvaliteten i sjukvården. Och då finns det ett fönster som jag tror Sverige måste ta vara på, och det handlar inte bara om att vi ska förbättra välfärden och sjukvården i Sverige, utan det handlar också om att se vilka möjligheter det ger för Sverige som industrination helt enkelt. Det var flera tidigare idag som har pratat om behovet av en stor hemmamarknad, och man har sagt att Norden är en ganska liten hemmamarknad, Sverige är en ganska liten hemmamarknad, men ser man den offentliga sektorn som en kund och som en beställare, så är det inte hemmamarknaden särskilt liten. Offentlig sektor i Sverige omsätter ungefär halva BNP i Sverige då. Mm. Och mot den bakgrunden så kan faktiskt svensk sjukvård kan spela samma roll som försvaret eller Televerket gjort gentemot Ericsson tidigare. Ja, så ett nytt spännande, ett nytt Ericsson fast inom mobilhälsa. Stefan, jag håller ju faktiskt helt och hållet med. Fantastiskt. Det är och det kan vi göra trots att vi inte gör samma parti. Men alltså det som jag tror alltså att tidsperspektivet här är så oerhört väsentligt. Mm. Alltså för vi ser ju redan hur sjukvården har det. Och där sjukvården inte har det bra, det gäller vården utan de gamla och skröpliga. Den högspecialiserade vården mår rätt så bra i vårt land. Det är de avdelningarna där ligger gamla och skröpliga som har svårt att bemannas. Och då, alltså förstår vi inte att detta är någonting som måste ske i ett högt tempo för att vi ska kunna klara det. Och det är också förstås så att ska vi vara med i den internationella konkurrensen kan vi inte säga att det gör vi om 3 år. Så vad vill vi ha från nationella nivån? Vad behövs för beslut och för handlingskraft för att hålla högt tempo? Ja, så vi vill ju att den här satsningen kommer nu och inte om 3 år. Och vad svarar, är det möjligt? Är ni överens där också? Ja, alltså det är ju rätt. En hel del kommer nu, men en del kommer ju också om 3 år. Därför att det händer ju saker hela tiden, och vi måste vara beredda på att så att säga ha blicken framåt och ha en strategi för vad vill vi och kan samhället tänka sig ut om 20, 30, 40 år, och vad har vi för behov då? Så att vi behöver ju jobba både kortsiktigt och långsiktigt. Och vi behöver vara medvetna om att vi behöver satsa på det här området, därför att det betyder så mycket för människor i olika situationer av livet. Peter, har du en kommentar? Ja, jag håller med. Alltså, ska vi vara världsledande 2025, och vi såg de här länderna som Marianne räknade upp i början, alltså då måste satsningen börja nu. Och så är det. En del av er läste kanske debattartikeln i Svenska Dagbladet idag som visar på att vi skulle, McKinsey en rapport som visar att vi skulle kunna sänka kostnaderna med 180 miljarder. Och det är inte så att vi sänker kostnaderna med 180 miljarder för att inte använda dem. De pengarna kan vi använda till äldreomsorgen. Alltså, så satsningen måste påbörjas nu så att vi kommer igång. Sen finns det en del andra bitar som inte handlar om digitalisering bara, utan det handlar om, som någon lyfte upp här, personaloptioner för företag som jobbar i den här branschen. Andra skattelagar och regler och innovationsupphandlingar. Så det finns mycket annat man kan göra också. Per-Arne, du vill ha en replik? Ja, absolut. Ja, Peter har rätt och Lämna har rätt naturligtvis att det måste hända nu. Och det är ju, och det är det jag vill ha sagt, att det händer ju nu. Och en kritik som fanns tidigare var ju att det hände inte tillräckligt mycket under de 8 år som vi hade en borgerlig regering, vilket ju vi kan konstatera med de internationella jämförelserna och hur vi så att säga tappar i så att säga konkurrens med övriga länder. Vi har nu insett, och det har ni också varit med och insett, att vi behöver göra en kraftsamling för att inte tappa mark och fortsätta ligga i topp. Därför händer det mycket nu. Vi har lagt fram förslag och propositioner som har klubbats i riksdagen kring staten och kapitalet, och för att vi ska ha fler möjligheter att gå in tidigt tillsammans med privata finansiärer för att stödja den här typen av projekt. Och det kommer mera, som sagt, i forsknings- och innovationspropositionen i höst och i en hel del andra förslag som är på gång.
Rice till exempel nämnde det här med testbädd Sverige. Det är ju en viktig aspekt att ha med, för att det är ju något av hela, man kan sätta det som en rubrik på mycket av det som vi jobbar med just nu. Därför att det handlar just om att utveckla Sverige som ett testbädd inom life science, men också inom andra områden. För jag vet att vi har haft kontakt med Volvo som ju jobbar mycket med el och den typen av alltså utveckling på sitt område. Ja. Så att testbädd Sverige, det är väl ett begrepp, vill jag säga, som vi kommer att... Det dyker upp i nyindustrialiseringsstrategin, absolut. Har jag sett, och även Industri 4.0, där det också passar in. Och alltså. Det är därför att vi har ju sett att satsningarna på forskning och innovation har gått ner, både inom det privata näringslivet och också i förhållande till BNP. Så vi behöver bli bättre på området, och det jobbar vi med intensivt. Bra, passa på här nu. Jag ska strax, om ni är någon i publiken som vill ställa en fråga, så passa på. Men jag ska först släppa in Stefan, men fundera på om ni vågar höja. Ni kan bara nicka också om ni har svårt att höja händerna över huvudet. Alltså, det som jag tror är viktigt, att självklart att det är viktigt med testbäddar. Men man måste också ha klart för sig att ska en mobil hälsa kunna bli verklighet, så innebär det också att man parallellt med tekniken också gör en verksamhetsförändring. Det krävs ett annat sätt att arbeta. Och för en del av tekniken behöver inte nödvändigtvis vara så fruktansvärt avancerad. En del kommer ju behöva vara det, men en del kan ju vara förhållandevis enkla saker som sett i ett totalperspektiv kommer att förändra mycket för stora grupper kroniskt sjuka. Har vi någon fråga från publiken? Ja, det har vi. Får jag låna in de mikrofonerna? Så ska du få ställa den, och du får gärna rikta den till någon också. Mm, tack. Ellen Helholm, Svenskt Näringsliv. Jobbat mycket med, bland skrivit utredningar på det här området. En stor fråga, det kommer väldigt många företag som tar fram nya innovationer, och det är jättebra. Men vem köper dem? Det är ju det som egentligen är frågan. Och framförallt tänker jag på kommunvärlden som behöver utveckla e-hemtjänst och e-hemsjukvård och så här. Men vi har pratat om det i väldigt många år, men ingenting händer. Hur ska vi få kommunerna framförallt att vilja börja köpa de här nya tekniska lösningarna? Hur får vi, vem vill du rikta frågan till? Vill regional talesman för Centerpartiet ge en replik? Det är en jätteviktig fråga du lyfter, och jag tror att många kommuner gör det också. Det kanske inte är tillräckligt stor volym, men i min hemmakommun, Mora kommun, gick vi över till att sköta hemtjänsten via mobiltelefoner och öppna dörrar via mobiltelefoner. Och vi ökar närvaron hos de gamla, hos personalen, från 40% till 70% genom att använda ny digital teknik och tjänat in mycket pengar som vi kan lägga på andra viktiga saker. Sara vill... Jag tänkte även säga, från SKLs räkning så har vi precis inlett något som vi kallar ett förändringsledningsprogram där vi har bjudit in kommuner. Ett av satsningarna är just välfärdsteknologi, ett annat är skolans digitalisering. Och där vill vi tillsammans med kommunerna också jobba med en verksamhetsförändring och lära av varandra. Plus att vi kan jobba med till exempel gemensamma kravspecifikationer som stöd. Så att man jobbar med kommuner och med verksamheter så parallellt som man jobbar med industrin för att möta upp från båda håll. Tack. Fler frågor? Fundera vidare. Jag vill ändå återknyta till den här diskussionen, den lilla pingismatchen vi har haft här uppe. När får vi se regionen och nationen dansa tango tillsammans i de här frågorna? Är det nu direkt efteråt, eller vad var trevligt i och för sig. Men vad kommer att hända härnäst? Vad blir nästa steg som ni ser det, Mattias? Jag har uppfattat det hela tiden från statsmakternas sida att det har funnits ett intresse av initiativ utifrån landet, som det brukar heta i Stockholm. Nämligen att vi som jobbar ute i kommuner och landsting och regioner, att vi ska ta initiativ som man kan bejaka från statsmaktens sida. Jag tycker vi har visat här just det exemplet, så jag förväntar mig att vi kommer fortsätta de samtal som vi redan har inlett om hur vi ska kunna gå vidare med att stärka Skåne som en nod för uppkopplad hälsa i hela världen faktiskt. Stefan, vill du kommentera också vad som händer här nästa? Nej, alltså vi kan väl säga att vi är väl
har väl efter några motiga år så har vi väl kommit dit än med e-hälsostrategi och annat, att vi verkligen nu det som vi har arbetat med i flera år, att det verkligen kan börja bli verklighet. Det har ju funnits ett passivt motstånd från många i verksamheten. Vi har faktiskt en fråga till här i slutminuten som blir kort från bak i raden. Varsågod. Jag heter Ilmar Repalu. En fråga, det här när man talar om de här nya sakerna som jag tycker är alldeles fantastiskt som vi hör här. Så på något sätt så är utgångspunkten att de som ska nyttja det här, både från personal och brukarsida, att de känner sig delaktiga i när man tar fram det här. Det är så väldigt lätt att sån här ny teknik blir någonting som någon har hittat på någon annanstans. Och så får man en väldigt tröskel för dem. Ska det här vara för att kontrollera ännu mera new public management? Eller kan det här hjälpa mig? Är det jag som har kommit fram till att det här gör mitt jobb väldigt mycket kvalitetsrikare och bättre? Jag tror det på något sätt är en utgångspunkt. Vi har tre kommentarer på gång här och de får bli mycket snabba och korta. För vi närmar oss. Tack. Vi är över tiden faktiskt, till och med. Så Mattias, vill du svara? Börja. Jag tror delaktigheten är jätteviktig. Det handlar inte bara om att få ett genomslag för det man gör, utan också för att utveckla så bra lösningar som möjligt. Men man ska inte heller glömma att alla lösningar kanske inte är till för alla. Och om vi klarar av att frigöra 10-20% av besöken på vårdcentralerna till exempel, så kanske de som inte har lika lätt för den nya tekniken har lättare att komma till också. Per-Arne, sista ordet. Ja, alltså, där behöver vi jobba. Dels behöver vi jobba naturligtvis på högsta nivå för att, så att utveckla tekniken ytterligare. Men sen behöver vi också hantera den lokala folkliga förankringen självklart. Och det är ju kanske väl så viktigt att få det här att bli en del av vardagen i det arbete som bedrivs i kommuner och regioner. Och jag kan tänka mig att Lamme som är doktor har mött både ömsom vin och ömsom vatten i resonemang med människor i verksamheterna. Mm. Och det är ju ett idogt opinionsarbete, får jag säga, också på lokal nivå som vi får jobba med. Och som så ofta så får doktorn absolut sista ordet. Ja. Nej, tack. Nej, alltså, det är självklart måste finnas en brukarmedverkan i allt vi gör, annars är vi ju fel på det. Men alltså alla studier som är gjorda visar på en förbättrad livskvalitet. Kom igen till exempel från Karolinska institutet, en artikel i december. Vad den visade, framförallt visade när det gäller gruppen hjärtsviktspatienter, var en förbättrad livskvalitet genom att de var uppkopplade. Alltså, så jag tror inte du behöver vara så rädd för patienterna. Det här tilltalar patienterna. Detta tilltalar patienterna mer än det tilltalar profession. Tillförsikt från en doktor och framtidshopp från två digra paneler och en fantastisk presentation inledningsvis. Tack så hemskt mycket för att ni har varit här. Samtalet fortsätter och tangon börjar alldeles strax.